Det är fint gjort och Nyqvist gör mål. Niklas Nyqvist sätter 1-0 till Boltic i den fjärde matchminuten. Söker man sig in i banan centralt. Det där är fint gjort och Nyqvist gör mål. Niklas Nyqvist sätter 1-0 till Boltic i den fjärde matchminuten. Här är Bucht med en riktigt fin passning fram och här har vi väl 2-0. Ja, det är ett vackert bandymål. Här är Bucht med en riktigt fin passning fram och här har vi väl 2-0. Ja, ja det är ett vackert bandymål. Det var tanken. Ja, det kommer en jättefin boll. Till Niklas Nyqvist som inte gör sitt andra mål i matchen. Men det var tanken. Ja, det kommer en jättefin boll. Till Niklas Nyqvist som inte gör sitt andra mål i matchen. Men det blir här då kanske för Niklas Eriksson. Släpper den vidare och så går hemmaspelaren. Rönnlund. Och så kommer en ny utvisning. Fokus. Ja, snyggt. En väldigt fin passning till Valmar. Och då är det 4-0 Baltic. Fokus. Ja, snyggt. En väldigt fin passning till Valmar. Och då är det 4-0 Baltic. Axel Johansson. Med en fin passning till Gustav Backman som kan sätta 5-0 och gör det hur kyligt som helst. Ja. Ja, det är en jättevacker passning. Axel Johansson med en fin passning till Gustav Backman som kan sätta 5-0 och gör det hur kyligt som helst. Ja. Ja, det är en jättevacker passning. Doktare söker Hallberg och den går fram till Svedlund. Som in. Doktare söker Hallberg och den går fram till Svedlund. Som in. Där Gustav Doktare. In i straffområdet. Och så blir det en farligt här. Och så klarar Knutson och så returen. Här kommer Niklas Nyqvist. Får se vad han hittar på den här gången. Redan gjort 2 mål i den här matchen. Ja, måste och då får han straff där. Ja, såklart. För ett. Lindgren. I mål. Säkerheten själv. Lindgren. I mål. Säkerheten själv. Doktare. Gör det där bra. Går de kul. Får ingen straff. Vänsterhörna Baltic. Stålberg. I mål. Adam Stålberg gör 7-0. Vänsterhörna Baltic. Stålberg. I mål. Adam Stålberg gör 7-0. Fin passning till Kamiltan. Oj, det är så vackert. Det är så vackert. Fin passning till Kamiltan. Oj, det är så vackert. Det är så vackert. Gör det där så väldigt bra. Det är en avvaktande utvisning. Snyggt. Och så kommer det till avslut. Ja, insida stolpe. Första skytt nu. Jodå. Och den går i mål. Niklas Eriksson. Får äntligen hål på William Knutsson. En isare. Ska skjut nu. Jodå. Och den går i mål. Niklas Eriksson. Får äntligen hål på William Knutsson. En isare. Äventyr igen. Doktare fintar skott. Och skjuter. Och det blir en retur som... Eller en retur. En boll som studsar fram. Äventyr igen. Doktare fintar skott. Och skjuter. Och det blir en retur som en boll som studsar fram. Det är att det är ju en väldigt bra insats av Baltic. Man kommer hit och är det klart bättre laget. Man vinner på sina egna kvaliteter. För Katrineholm gör inte vansinnigt mycket dåligt eller fel eller man har problem att överlista William Knutsson och sen är man numret för